Nu står jag här med Swedencare och Swedencares CFO Jenny Graflind. Det här bolaget är ett spännande bolag, innovativt inom djurhälsa, och bolaget producerar, marknadsför och säljer premiumprodukter till hund, katt och häst. Välkommen Jenny. Tack snälla. Du har precis varit presenterad här på vår scen på vår hälsovårdskonferens. Ja. Vilket budskap förmedlar du idag? Ja, budskapet som jag hoppas att jag har förmedlat är att vi har haft ett fantastiskt bra start på året. Vi har gjort två stora förvärv. Faktiskt NatureVet är det största vi har gjort i historien. Ett amerikanskt bolag med egen produktion. Jättespännande. Starkt varumärke inom pet retail. Vi har även förvärvat vår italienska distributör. Som gör väldigt, inte läkemedel, men väldigt liksom avancerade produkter som vi ska lansera ut runt om i världen. Mm. Så det har varit jättetufft på vissa sätt, men väldigt bra start på året ändå. Ja, för ni har haft några utmaningar, bland annat produktionsstörningar, vi har haft lockdowns i Kina, högre veterinärskostnader, högre priser. Hur har ni hanterat det här? Ja, när det kommer till störningar i produktion och så vidare, då blev vi mer drabbade i slutet på året förra året. När vi kände liksom att priserna från våra leverantörer och råmaterial ökade. Så det påverkar vår gross margin i andra slutet på året. Det har vi kompenserat upp för nu genom att höja priserna till våra kunder som har blivit mottagna väldigt väl. Vi har inte haft några större problem att göra det. De andra störningarna är egentligen, ja, vi har inte haft egentligen några andra störningar. Nej. Det som vi har blivit påverkade av i början på året, det är främst att vi har sett att många av våra kunder har trimmat ner sina lager. Vilket gör då att även om de har stark efterfrågan på produkterna och de har sålt, haft bra tillväxt på våra produkter out the door så att säga, så har de även inte köpt in mindre från oss. Och det har ju påverkat vår försäljning nu i början på året. Mm. Och hur ser det ut i andra delen av året? Och har de byggt upp lager igen nu eller? Ja, vi kan se att de har trimmat ner sitt lager nu i slutet på kvartalet. Så i juni börjar det vända igen, och det är klart att har de ökat sin försäljning med ungefär 20% jämfört med förra året, och de har bara köpt från oss kanske 2% mer, då är det klart att vi kommer få ett uppsving av det, annars har de ju slut på produkter. Så att, vi hoppas att det kommer kompenseras upp nu i andra halvåret. Mm. Ni är ju stora i USA, det är en viktig marknad för er. Hur ser djurmarknaden ut i USA? Hur skiljer den sig mot Europa? Ja, USA är absolut vår starkaste marknad. Ungefär 80% av vår omsättning kommer från USA. Och som du säger, det är en ganska stor skillnad. Den största skillnaden är hur mycket folk spenderar på sina husdjur. Vi har fått siffror som till exempel i Europa så spenderar man ungefär $600 eller 600 euro på sitt husdjur per år. Medan i USA så är det ungefär det dubbla. Mm. Så att, vi ser en väldigt stark tillväxt i USA. Och är det en marknad du vill fortsätta förvärva bolag i och växa via förvärv eller växa organiskt, eller vad satsar ni på tillväxt? Absolut, det satsar ni väldigt mycket på organisk tillväxt. Vi har jättemycket olika projekt och integrationsprojekt med de nya bolagen där vi ser att mycket försäljningsmöjligheter där vi kan liksom sälja olika varumärken i andra kanaler eller på nya marknader och nya produkter och så vidare. Så väldigt mycket organisk tillväxt. Nu har det blivit så att vi har köpt många bolag i USA och jag har vuxit där. Och USA är en stark marknad, men det betyder inte att vi kommer fortsätta köpa bolag i USA, utan det kan absolut hända att det kommer vara kanske mer i Europa i det närmaste. För ni växte ju 4% organiskt det senaste kvartalet. Ja. Ni har ett mål på 20% organisk tillväxt. Hur kommer det här att gå? Nej, jag tror att det kommer att gå bra. Anledningen varför det var 4%, det är flera anledningar. Först och främst så var det lite mer tuffare jämförelsetal. Andra kvartalet 2021 så växte vi 45%, så det är klart att det är tuffare jämförelsetal. Mm. Sen har ju både jag och Håkan kommunicerat ut de senaste 3 kvartalen att vi förväntades inte stark tillväxt det här första halvåret, utan vi förväntar oss 2022s starka tillväxt kommer komma det andra halvåret. Och det är främst drivet av två faktorer skulle jag säga. Vi har ett bolag som heter Vetio som är ett produktionsbolag där vi har även en fabrik i Florida och en fabrik i Kanada. Fabriken i Florida, vi öppnade en ny fabrik där i slutet på förra året, och under hela det här första halvåret har det varit testruns och lite så här mindre produktioner för att komma igång med alltihopa, och det är nu det andra halvåret produktionen verkligen sätter igång av den fabriken. Och samma sak uppe i Kanada. Där har vi gått från att vara en utvecklingsproduktion kan man säga till att vi ska även ha fullskalig produktion till våra kunder där. Så det är också någonting som precis börjar nu andra halvåret. Så de två
kommer vara en stor anledning till en mycket starkare tillväxt andra halvåret. Mm, och du var inne på prishöjningar i början. Mm. Kommer ni behöva höja priserna fler gånger nu för att kunna möta högre produktionskostnader och så vidare? Eller hur jobbar ni med priser? Vi har anpassat våra priser såklart efter prishöjningar som vi har fått både på råmaterial och på av våra externa leverantörer. Och de påverkade oss andra halvåret förra året. Och vi har kunnat kompensera upp det med att höja priserna främst i januari men även nu i Q2. Mm. Så att just nu skulle jag säga att prishöjningarna har stabiliserats lite. Våra leverantörer har inte ökat priserna till oss mer och råmaterial har till och med gått ner på vissa. Mm. Så ni kommer kunna upprätthålla och kanske till och med öka er marginal? Bruttomarginalen kommer öka lite i och med att de två senaste förvärven har lite högre bruttomarginal än resten av gruppen. Men ja, absolut. Nu i Q2 hade vi lite mer 56% och det är den starkaste bruttomarginalen vi har haft sedan 2020. Så att, jag tror att den kommer ligga på det ungefär. Mm, ni har ganska ambitiösa, lite mer långsiktiga mål. Mm. Hur ser du på dem? Våra långsiktiga mål är att vi ska ha en omsättning på 4 miljarder 2026 och att vi ska upprätthålla en bra lönsamhet och ha en EBITDA-marginal över 30%. Och de målen satte vi faktiskt i höstas innan vi gjorde de här två stora förvärven. Och den tillväxten för att kunna nå de här målen ska främst vara driven av organisk tillväxt. Ligga på ungefär 20% framåt, vilket vi ser är fullt möjligt. Och sen så komplettera med ett mindre förvärv. Nu har vi gjort betydligt större förvärv än vad vi hade var inkluderat i planerna. Men vi kör vidare mot de målen. Mm. För det har ju varit, som du säger nu senaste tiden, tillväxten har drivits främst av de här förvärven. Men organiska tillväxten kommer komma i fatt nu, tycker du? Ja, absolut. Vi förväntar oss stark organisk tillväxt nu andra halvåret. Främst drivet av Vettio, där vi ser mer. Mm. Och sen har vi ju extremt mycket olika projekt och spännande grejer som är på väg också. Så att, De andra bolagen som jag har pratat med idag och igår har jag frågat när vi ses här nästa år, för jag brukar ju intervjua ungefär samma bolag varje år. Mm. Vart tror du att ni är om ett år? Oj, om ett år, då tror jag att vi har kommit en bra mycket längre med integrationen med NatureVet, bolaget som vi köpte nu i Q1. Vi har jättemånga spännande projekt där vi lanserar bolagets olika produkter till NatureVets kunder. Vi tar några av NatureVets produkter, lanserar dem i våra andra kanaler, online och så vidare. Så jag tror vi har kommit mycket längre på vår integration och det ska bli jättespännande att se vad det genererar. Vi får se också. Vi får följa upp det om ett år. Ja, tack så jättemycket, Jenny Graffi. Tack så mycket.